lite. Situation eller vid pågående brott och andra akuta händelser, ring istället 112. Säg kort vad du behöver hjälp med. Jag skulle vilja informera om en händelse i natt. Jo, det är så att jag och 3 andra från en aktionsgrupp som är nystartad som heter Tomma burar besökte 2 stycken grisgårdar i Västmanland, varpå vi i den andra tog oss in. Så du vill alltså anmäla dig? Idag är aktionsdagen, eller idag första aktionen, och imorgon ska vi släppa sidorna. Det är nu det verkligen händer. Jag är lite pirrig i kroppen, jag märker hur jag är ganska stissig. Men trots det är jag inte nervös, men jag märker att jag är uppe i varv för att det ska hända. Allt det här går bara innanför. Vad blir det med micken? Prova. Ja. Och då, jag funderar på hur vi liksom ska komma överens om vilka grisar vi ska ta. Eller var vi ska gå in. Bra. Jag tänker att vi får typ gå runt lite. Med de här. Rami, gå rätt ner här. Gå rätt ner. Nej, jag vet inte. Nej, men det går inte över. Vi gick inte så jävla långt. Ska vi prova lite längre så vi går tillbaka? Det är liksom det, jag vet inte mer. Har ni gått här och kollat eller? Ja, men alltså, vi gick ju in och kollade, men det var kanske längre ditåt. Ja. Alltså jag tänker, vi är ju inte så långt ifrån där vi gick upp. Då går vi ditåt. Då går vi ditåt. Grusvägen ligger precis här. Nu har vi kommit till åkern. Okej. Så att nu kommer vi liksom hoppa ut på åkern och så går vi, jag vet inte, vad kan det vara, 20 meter eller något sånt, 30. Och sen kommer grusvägen. Va? Shit, blött. Ja, den är 1:15. Vi är efter, vi måste köra. Shit. Det känns bara som att jag bara vill gå nu. Ja. Om det är så att till exempel vid grisaktionen, om ni är där inne och typ håller på att runda och bli klara, ska vi liksom bara köra på, nu gör vi det här även fast bonden är här och är jävligt upprörd eller vad det nu är? Eller ska vi avbryta det? Det här är bonden som aldrig haft besök av grisaktivister förut förmodligen. Och sen om man då hör ett ljud och vaknar. Vad händer här? Vad händer här? Ni ska iväg. Jag förstår att det här iväg. Ni kommer stjäla mina grisar. Jag ringer till polisen nu. Fattar ni det? Ja, men ni har ingenting här att göra. Ni ska inte stjäla några av mina grisar. Det här är... Fan, Okej, vänta. Paus nu. Ta mina grisar, det är mina grisar.
Jo, det kan vi! Ja. Vad ska jag göra nu? Ska jag börja prata djurrätt liksom? Men att man kan försöka känna, och får man kontakt direkt, eller om det är verkligen så här, bara nej, och det är så här, han väldigt så upprörd och ja. Då är det svårare. Och då får man också så här, då får vi också ta det blir ett problem. Då får vi helt enkelt bara ta att man väntar kvar och ringer polis kanske till ett samma ställe. Vi kan ju inte bara sticka därifrån. Antingen så drar vi drar. Ska vi prova fönstret och så lyfter någon ut dem? Är det en bra idé? Eller ska vi satsa på dörren? Varför det? Typ samma. Jodå. Det här är läskigt nog att gå ut med, tycker jag. Ska du öppna? Det kommer bli bra, det kommer bli bra. Det var så kul sen, det var så här lugn och välplanerad. Sen så här som att ja, men vi går igenom den här skogen och sen så går vi dit och sen så går vi in och så här blev det så här, typ en spontan aktion kändes det. Ja. Okej, ja men du och jag går för det, okej. Vilka går in? Ja. Ramin. Alltså det känns helt jävla sjukt. Jag säger bara typ så här blandade känslor, typ så här mellan och så här skratta och gråta och bara försöka typ förstå hela situationen. Och då, just att hur de skriker och hur de så här, deras ögon när du håller i dem, att de var så jävla rädda i början men sen verkligen bara höll dem nära, hur de bara, det kändes som att de började lita på en eller i alla fall resignerade eller verkligen, men det kändes som att de började andas lugnare och nu är det liksom att de är ganska lugna ändå. Men så var det när jag verkligen fick upp ögonen för det liksom enorma lidandet som är i djurindustrin och det enorma förtryck som de andra djuren utsätts för. Då var det verkligen, jag bara verkligen kände det och insåg att jag måste göra någonting nu. Eller det är på en sån extrem nivå att någon måste göra någonting. Jag kände bara att jag måste göra någonting. Eller vad kan vara viktigare än att försöka få ett stopp på det. Det är bland det bästa du har gjort i ditt liv. Oj, vilka höga anspråk. Jo men det kanske det är. Alltså ren så här insats för en annan individ tror jag verkligen det är det. Har du räddat livet på någon innan? Så konkret nej. Det skulle jag inte säga. Det är jättefint.
med den här. Så när det bara maxar. Nu kör vi inspelning. Välkommen till polisen. Liten situation eller vid pågående brott och andra akuta händelser. Ring istället 112. Hej Anna, jag heter Ramin. Jag skulle vilja informera om en händelse från i natt. Ramin Winroth, det är du? Ja. Jägaregatan 10B, Göteborg. Stämmer bra. Stämmer. Och Hanna Eriksson, Ja. är det du? Mm. Vågens gata 458 i Brandbergen. Det stämmer. Det stämmer, ja. Sara Andersson, är det du? Ja. Staffan Andersson, Ja. är det du? Ja. Ja, Robin Jonsson. Ja. Ja. Martin Smedjeback. Ja. Ja, tack. Och så har vi då som försvarare för förstnämnda 5 här då. Det är advokaten Thomas Frid. Det stämmer också. Bra. Advokat Frid i sak, varsågod. Gruppen Tomma burar skapades redan ungefär för ett år sedan, januari 2015. Av ett antal personer som bestämde sig att tillsammans bilda en grupp som hade ett syfte att arbeta samhällsförändrande mot ett samhälle utan djur i bur. Men de vill inte förändra samhället genom att till exempel här släppa ut så många djur som möjligt ur burar. Utan de vill göra ett exempel och sen väcka uppmärksamhet kring ett enskilt antal djur för att låta opinionen på ett demokratiskt sätt förändra regler och normer i samhället. Då, Johanna. Jag tycker inte att jag har mer rätt än någon annan att bryta vilka lagar jag vill. Men däremot tycker jag att det är viktigt att se varför vi har lagar och vem lagen är till för. I ett demokratiskt samhälle som vi ju alla står bakom och verkar inom så tycker jag ändå att det finns lagar som är värda att ifrågasätta när det är en väldigt stor grupp, i det här fallet nämligen djuren, vars intressen inte alls tas tillvara i den lagstiftning som finns idag. Men för oss som grupp har det varit viktigt att följa de principer som finns inom civil olydnad. Civil olydnad är en så viktig metod och det är så pass få som använder den metoden. Så att jag kände att jag ville göra det och jag fick god kontakt med de här människorna som också hade en vilja att använda sig av civil olydnad för djurens skull. Det är 5 aspekter som man brukar prata om. Den första är att det ska vara ett lagbrott. Det ska ha ett ideologiskt och politiskt motiv, inte ett egenintresse. Det ska ske på ett icke-våldsligt sätt. Det ska ske med öppenhet, det vill säga att aktörerna står för vilka de är och samarbetar i kontakt med myndigheter. Man ska vara villig att ta sitt straff. Direkt efter vi var färdiga med aktionen, med den första aktionen och när Selma och Louise, de här 2 grisarna då, som vi fritog, var i säkert förvar, så gick vi ut på hemsidan att vi hade gjort det här, ringde polisen och även på hemsidan så var vi helt öppna med våra namn och så också. För vi står ju för det vi har gjort. Jag anser inte att det är varken lagbrott eller moraliskt fel att göra så här, utan att det snarare är en moralisk plikt som fler borde göra. Hur kommer det kännas när det är slut, när allting är över? Vad tänker du kring perioden efter Tomma burar? Så det är väl som allt, så här, man är ju en erfarenhet rikare, så att liksom med livet, det praktiska kommer återgå till det normala, men sen har man varit med om saker som man inte har varit med om tidigare och det är klart att det händer saker med ändå typ. Det här blir ju din andra aktion och då riskerar du fängelse helt plötsligt. Hur känns det då? Alltså det känns ju jobbigt på grund av att jag har barn främst liksom, annars hade det varit skitsamma. Adam, du kanske kan visa någonting? Eller hur? Något som du fick när du var. På den. Nej, den som är där. Ja. Nej. Ja.
gillar dig. Jag gillar dig med. Men jag måste spela in lite grann. Varför det? Vi gör en film. En film, mamma. En film om veganer. Varför det? För det kan vara kul. Varför kan det vara kul? Det kan vara kul att höra hur man tänker. Mamma, jag kan laga den här. Ja, gå in till Saga och gör det så ska jag. Jag kan säga vad ni troligtvis kommer dömas för, men... Vissa kommer vara med på... Ja, alla kommer nog inte vara med på alla då, men 1-3 aktioner, eller 1-2 aktioner tror jag det är. Alla kommer vara med på. Och hur är det då med folk som inte tidigare blev straffade? Kan det tänkas att det blir någon risk för fängelse då? Ja, det kan. Stor risk skulle jag säga. Alltså? Särskilt här när ni är väldigt medvetna, planerade. Att ni har planerat 2 stölder. 3 av de i gruppen är föräldrar till små barn. Hur tar domstolen hänsyn till det då? I väldigt många fall kan man ju få boja om man vill. Men det finns inga juridiska hinder. Alltså. De har ju begått ett brott egentligen. Ja, precis. Att hon hoppar ut så tid att hon kommer dö nu liksom. Finisar. Nu ska ni få det bra. Vad säger de så? Ja. Jag tror att de säger att de är lite stressade och förvirrade. Men det blir bra sen. Sten, det känns inte så skönt att höra. Tappar du greppet, Martin? Det ser helt idiotiskt ut där. Staffan, vad sa du inte? Det såg ut som ett fån. Visa på kameran! Jag får inte komma ut med hälsning.
så glad ut alltså. Men den är ganska bra. Proffsaktivisten. Nu är det dags att komma ut. Hej. Det är så lätt att bli påverkad av samhällets normer, de specicistiska normerna som finns i samhället, som är bara i hur vi beter oss och hur vi pratar om de andra djuren. I vårt språk till exempel, att vi har dem i fabriker, de har inga namn utan de har liksom nummer, E35, 55. Vi pratar om dem som boskap eller som nötdjur, bacon eller någonting annat, snarare än liksom den här hunden som vi kanske skulle älska som har ett namn. Martin Smedjeback, varsågod. Men här är Selma Louise. Och detta är Louise och hon är en gris som är först på maten och gärna vill bestämma. Och vi ser Selma här bak och hon gillar att bli kelad. Och hon tycker om väldigt mycket när man kliar henne på magen. Och vi har även Kajsa. Och Kajsa, detta är alltså uppgifter från de hemmen de är på då. Att hon är en väldigt nyfiken höna. Och hon är väldigt modig och tar ut sig på nya äventyr. Som har blivit nämnt tidigare så är det väldigt stor sannolikhet att vi kommer bli dömda för stöld. Eftersom djur betraktas fortfarande enligt lagen som egendom och inte som de kännande individer som de är. Och ni har all rätt att döma oss om ni nu vill det. Men jag skulle vilja be oss alla faktiskt att inte döma djuren. Vi i Tomma burar, vi gjorde ju aktionerna fullt medvetna om att vi kan bli dömda till att betala skadestånd, böter eller kanske få fängelse. Och vi är ju beredda, som vi har sagt, att ta konsekvenserna av våra handlingar. Men jag ber oss alla att inte döma djuren. Djuren har inte brutit mot några lagar. Djuren har inte gjort någon människa någonting ont. Och ändå spärrar vi in dem på livstid och faktiskt avrättar dem i förtid. Så här ser det ut. En miljö med väldigt lite att göra för grisarna. De lever på hårda betonggolv. Och det är ju det livet de har under hela sina liv. Och det är ju sanningen att det är liksom det livet som erbjuds dem i industrin. Att aldrig få känna solen på sina ryggar. Att alltid få försöka böka i ett trångt betonggolv. Det är situationen för grisarna 2016. Ja. Hur såg det ut hos fiskarna? Ja, det är väldigt mörkt och väldigt smutsigt vatten också. Och ett av skälen till det är ju att de lever väldigt trångt och det blir mycket skit och annat i vattnet. Det luktade väldigt illa i vattnet också. Och det är väl också på grund av stora mängden av fiskar som tvingas vara. Mm. Mm. Norska nyheter har rapporterat om det. Ja. Ja. Så. Liten nyhet i nationen.no.
Natt till tirsdag tog griser från en grisfarm i Västmanland i Mitt-Sverige, melder SVT. Aktionen går ut på att rädda dödsdömda grisar och ge dem det de menar är ett värdigt liv fram till de dör av naturliga orsaker. Och så sa alla citat då. Ja. Och sen, grisarna blev uttaget till ett djurhem där de kan gå fritt ute. Nice. Vad ska du ha? Terje Hillstad. Kanske Thomas Skallar hade passat bättre som namn på gruppa. Det är inte den första. Alltså. Nej, den är kul. Nej. Liksom kräla upp lite där och ligga på den, tror du inte det? Och det borde inte vara så svårt för mig att ha. Min pappa, så han överraskade mig faktiskt när jag fick mata ut Kringpriset förra året. Hör du det? Nej. Inte om din pappa? Nej. Det var ju mycket för mina vapenexportaktioner med civil olydnad. Jag fick det. Och då åkte han hela vägen från Malmö upp till Stockholm för prisutdelningen utan att säga till mig. Och han överraskar typ aldrig mig. Så bara stod han där. Var han stolt eller? Ja, han sa faktiskt att han var stolt. Det kan jag inte minnas att han sagt någon gång. Jag kan förr och säga. Hallå? Hej fan. Hej. Hej. Nu får du ge dig det här med fiskar och allt det där, Martin. Nu har det gått för långt. Va? Nu får du sluta med sånt trams ju, va? Alltså vi lever av fiskar också. Varför ska du förstöra allting, va? Är det värre för att de är fiskar, för att tror du att de är mindre värda? Nej. En grisar och hönor? Nej, men jag tycker ändå... Nej. Jag tycker det har gått för långt, Martin. Nu får du sluta med detta tramset. Men tror du att jag gör det för jag tycker det är roligt? Nej, inte roligt, men... Ja, men det är plötsligt nu... Är det fel att äta fisk? Alltså? Ja, det är absolut fel att äta fisk. Det är ju att ta ett liv ju. Ja, men vad ska vi äta? Ska vi bara äta det som är naturen? Är det bara vad man får på träden och... Har du uppmärksammat vad jag äter? Ja, jag vet vad du äter. Men det är en helt annan sak. Det är inte säkert det är rätt ju. Ja, men om det minskar lidande och död, är det inte något bra då? Ja, men alltså vi har levt på detta i 100,000-tals år. Det heter äta djur och fiska och allt möjligt. Varför ska det plötsligt ändras? Men att någonting har pågått länge, tycker du att det gör det mer rätt? Bara för att det har pågått länge? Nej, men alltså människor har levt på det sättet i alla år ju, tidigare. Så plötsligt ska det ändras för allting nu. Det ser mig ut, men...
Så du? Vänta. Jag tycker detta har gått för långt i alla fall. Ja, jag hör det. Ja. En annan sak, är du hemma nu eller var är du? Jag är hemma, ja. Nej, jag pratade innan med mor i telefonen. Vad gäller ditt ärende? En anmälan. Du har spenderat hela ditt liv på ett minimalt utrymme på ett betonggolv. Nu släpas du upp i en lastbil. När dörren öppnas efter en lång färd så hör du skrik och du luktar död. Du sänks ner i ett litet utrymme. Snart sticker det i halsen på dig och det känns som om du brinner upp inifrån. Du kämpar panikslaget för att komma undan gasen, men det är förgäves. Du andas sina sista plågsamma andetag. De är där. Kalla det. Jag känner en otrolig sorg över att det får vara på det här viset. Att vi tillåter så mycket lidande pågår dag ut och dag in. Jag vet varför jag gör det och jag kommer stå för det. Yes, det är så jävla bra att vi gör det här och att de här grisarna ska få leva hela sina liv utan att bli mat. Och det tror jag bidrar till att jag bara känner nu åker vi och nu gör vi det. För att det är bara så jävla värt det. Det är så sjukt värt det. Det här är på allvar, det är ingen lek. Hur vi behandlar de andra djuren, det är inte skoj. Visst, vi kan sitta och diskutera i soffan om moraliska argument om det var på en öde ö. Men när det kommer till kritan, då är de där på fabriken och förvisas till ett liv av lidande och en död i så många år i förtid på ett helt fruktansvärt sätt. Det är inte ett skämt.